I'm blessed. So blessed. Inte för snabbt. Nej, perfekt. Brofies. How much are brofies? Give me five. How much? Come on, mom. Give me five. Give me five. Brofies. Oj, oj, vad har du gjort? Mm. Har du ätit glass? Mm. Vad har du i handen då? Får hålla mamma.